på Innesäll så har vi... Nej, du fan vad trött jag blir. Jag heter Annika Pettersson och jag är ansvarig för vår innesäljsverksamhet och kundservice i Halmstad. Det var verkligen så att när jag kom hit första gången på första intervjun då, så kände man en sån otrolig värme och glädje i företaget. Något som också var väldigt påtagligt är att alla var så otroligt hjälpsamma. Så det kändes faktiskt helt rätt från början. Vi motiveras av nöjda kunder där vi har hittat rätt lösning för rätt kund. Vilket genererar att vi får väldigt många återkommande kunder. Jag är mest stolt över mitt team eftersom jag vet att de alltid gör sitt yttersta för att kunden ska få den bästa upplevelsen. Dessutom ställer de alltid upp och är hjälpsamma sinsemellan. Det är en väldigt prestigelös arbetsmiljö och vi har väldigt kul tillsammans. Sen jag tog över ansvaret 2017 så har teamet utökats. Så idag är vi totalt 25 personer och det är säljare, montörer, koordinatorer och receptionister som ingår i mitt team. Det bästa med att arbeta på AJ är att det är ett fantastiskt företag. Vi finns idag representerade i 19 länder. Men man har ändå lyckats bibehålla den här känslan av det familjeföretag som startade för 45 år sedan. För att må bra på min arbetsplats så brukar jag variera min arbetsställning. Jag har ett höj- och sänkbart skrivbord från Modulus som funkar bra för mig. Jag står ganska mycket under dagen. Jag har också provat våran skrivbordscykel för att få lite variation i det. En kul grej som hände var när en kund ringde och ville ha en av våra reklamkassar med loggan på. För de skulle förvara sjukvårdsartiklar i den. Och då blir ju AJ. Det kan nog bara hända på AJ-produkter.